var biten som fick. Vad fan. Ja, det gör det till dig förut. Ja, här borta. Ja, vill du väl lumma? Ja. Det är ju redan så här halvt eller? Hela helgen. That's what you do. Okej, okay. Nice. Det är en GT-6. Det är en GT-6. Nej, den är en jävla boll. Ja, den är en boll som jag ska gå på. Nej, fan, den filmar en massa kultur. Hej! Alle, ja? Vad händer? Vad gör du? Här har vi en cool Volvo. En riktig film. Det är en sån Volvo? Ja. Jävla var. Till och med pop-ups. Det är fan fett. Det ser ut som sån här... Nej, men vad fan heter det? Sån här i Amerika, sån här hotell. Sån här motell, vad fan heter det? Motell. Men du? Ja. Kolla ett hus nya. Det var fint. Ja, det var fint. Måste zooma in på... Vad har du att säga om älgen? Jävligt. Fint. Nej. Här ser man en typisk Volvoägare i sin naturliga habitat, så att säga. Jag måste kolla så motsatt kvar. Är den rostig? Fina grejer. Vad fan, det är ju allverk skoj. Men du måste ju torka av den först. Jag har inget att torka den här. Har du inget papper i bilen? Är du dum i huvudet eller? Du kan inte kolla oljan sådär eller måste du veta? Ja, jag vet men jag har inget att torka med. Men det är olja kvar. Men nu måste du ha papper i bilen va? Nej. Olja före. Ja, eller? Ja, så säger ju till om det är ingen. Ja, motorn hoppar ur och... Den skar sig. Ja. Nej. Får jag sitta fram nu eller? Ja. Får jag? Du vet inte vad som är. Ja. Fast du hittar väl ut till Max va? Ja, det hittar vi. Ja, du ska äta med. Ja. Jag är fan hungrig. Ni vill också käka va? Va? Ni vill också käka va? Nej, så är det. Oh, I think he'd be a way, Max. Det är likadant, men det är vi skit i det med va? Ja. Nej, det är... Alltså, hamna grejer.
Vissa, alltså det är 740. Ja. Vissa säger 740. 740, ja. Så vi borde printa ut sådana lätt metallsaker som någon har bakat, alltså 740. Åh, men du, alltså ska vi på riktigt göra det? Så, det är sånt prank. Så här. Så för Made in Sweden kan stå 740 istället. Ja, det är fan asfett. Nej, men du kan, eller? Bilden. Vad ska vi? Ramla först. Ja, skitsamma. Är ni där nu? Tack. Hur jävla. Ja, det tycker jag. Ja. Okej. Tobak. Leksaker. Tobak? Ja, men vi har lite tobak så kan vi ju ta lite leksaker på det också. Det är bra. Ja, men seriöst. Ja. Okej. Tyg. Va? Precis, det är tobak. Ja. Då kör vi. Det gör vi. Mot BNC. Wow. Ja, det är skära. Jävlar, nu rullar vi kol här, helvete. Helvete. BMC, wow. Ja, det är fan parkeringen där. Fan vad bra att vi inte parkerar där borta. Då tror jag att det är avgift kanske. Tar du det? Tar du det? Nice. Vi får ta den kameran.